Hej och välkommen till N3 Whisky, det här är avsnitt 76. Jag heter Jeroen Wolffers och ikväll har jag tvättat min hund. En liten cockerspaniel som vi tvättar någon gång i månaden. Sådär. Och det hatar hon, men när vi har torkat henne och fönat henne så springer hon kring i huset och är så glad, så lättad, och viftar på svansen och är bara överlycklig. Och ungefär den uppsynen, den tror jag att David Tjäder har nu när jag säger avsnittets första hej till David Tjäder. Tjena, tjena. Jämt avsnitt. Jaha! Ja, det var lite cockerspanielaktigt faktiskt, tycker jag. Tack. Det verkar bra med dig. Nu är det jättebra. Ja, förra härligt. Veckan var det så vidrigt att leva. Ja, jag förstår. Ja, jag beklagar. Ja. Borta Mattias. I Årsta har vi ingen jävla cockerspaniel. Här sitter Mattias Elofsson. Mer bulldog. Nej, men du är glad. Du har varit på fotboll. Ja, jag är egentligen jätteglad. Jag blir ju förbannad när David beter sig som ett jävla as. Men det är ju sin gammal. Han luktar illa också, kan jag börja berätta för er som inte okay. suttit bredvid honom. Jag är jätteglad. Jag har gjort två roliga grejer den här. Dels har jag fått gå på konsert, alltså festival med levande musik, med riktiga människor som spelar musik 20 meter ifrån mig. Medan du typ drack öl. Ja, det är helt fantastiskt. Jättetrevligt. Det var en grej. Och sen har jag fått varit och sett vårt kära herrfotbollslandslag spela fotboll. Visserligen inte den här underbara matchen mot Spanien, men en föga underhållande match mot Uzbekistan. En föga underhållande som är. Ja, men det var jävligt trött. De hade liksom bytt ut hela laget mot reservlaget. Det som var roligt för min del, jag vet att det är många av er som skiter i det, så är det, var ju att det var ju två gamla älvsborgare som var med i startelvan och spelade hela matchen. Ja, det är viktigt. Hur gick det? De vann med 2-1. Sverige vann med 2-1. Så att, det var trevligt. Men bara att få se fotboll live igen. Hopp om livet. Ja. Så härligt. Jag går tillbaka till dig, David. Har du någonting i glaset ikväll? Ja, nu när det äntligen blev tyst på Mattias här så kanske man kan få veta någonting. Ja, jag har en 12-årig Port Charlotte, ett sånt här fat som den här vloggaren Ralphie buteljerade. Så den heter någonting, Port Charlotte for Ralphie. Okay. Den här riktig sherryrök, smutsbomb, jättebra i den genren. Mm. Det är inte alltid det funkar med sherry och rök, tycker jag, men den här är, superbra. Trevligt. Än du då, Mattias? Du, jag tänkte så här. Vi kastar om det, så får du berätta först. Och sen berättar jag sen. Nej! Han har någon hemlig plan. Ja, nu blir jag... Oj, pulsen steger. You will laughter. Han dricker New Make, tror jag. Självklart. Alltid. Ständigt denna New Make. Ja. Right. Nej, själv dricker en Johnny Walker Black Label och en liten alkoholfri öl här bredvid. Mm. Väldigt trevligt. Ja, trevligt. Inga konstigheter. Sådär. Nej. Okej, ska vi försöka hålla spänningen längre eller någonting? Nej, nu kan vi dra det, för att jag tänker att det här är någonting som vi måste prata om. Mm. Jag sitter nämligen och dricker Finnlagen. Ja, alltså Finnlagen. Finnlagen, ja, precis. Om det är någon som är med i whiskygrupperna på Facebook som har missat att den här whiskyn har släppts. Inte möjligt. På Systembolaget. Och att den är jävligt rökig. Och troligtvis kommer från Ardbeg eller Lagavulin. Mm. Så har de ju bott under en sten de senaste lite så, två veckorna. Ja, just det. Men sån dricker jag. Jag hakade på hypen. Du föll för hypen. Ja, jag föll faktiskt efter Davids recension på bloggen. Mm. Ja, okej. Okay. Så att då var det så här, ja, det där lät ju trevligt. Och jag hade en plats ledig i skåpet. Ja. Så att jag, och sen kostar det ju just... På pappret ser ju trevligt ut liksom ändå, just det. Och den håller väl 50% också och kostade 390 spänn typ. Ja, men någonstans där liksom. Konkurrenskraftigt ändå. Och är helt okej. Okay. Det är inte den godaste whisky jag druckit. Det är heller inte den äckligaste. Det vore jättesynd. För min del, om jag är den som har här fått dig att Jag kanske köpa. Inte var lika lyrisk som du i din recension, David. Nej. Men jag tycker att den är jättegod.
Right. Det är det som är så kul tycker jag med de här olika, även om det har varit lite väl mycket så här, en till tråd om finlaggan liksom. Men det är också väldigt kul att se, jag menar, jag är ju i ena extremen av min uppskattning helt uppenbart. Alltså, folk, många som säger så här, den är god för sitt pris eller så här, den här tycker jag var helt okej och så här, till, det här var ju gott. Jag var ju mer så här, bara, det här är ju helt fantastiskt. Jag har ju också köpt en flarra, ska bli intressant att se. Tänk om jag knäcker den här och bara, ja. Jag har inte skrivit jätteentusiastiska. Räfst och rättat in, det kommer en korrigerande tillägg till bloggkosten. Förresten, den var inte så bra. Nej, men den är ju extremt liksom för mig ett extremt bra exempel på så här riktigt ung brötig liksom smutsig. Jag älskar det där liksom när det blir så här avgaser. Så här, det här är den är ju väldigt så, den är ju väldigt så bråkig liksom. Ja, visst. Okay. Men det spekuleras lite grann om vilket Österlis som det är en mystery malt eller maybe. Och vad tror ni då, var kommer den ifrån? Jag har inte orkat, det går jätteenkelt att räkna ut det där. Jag har inte ens orkat göra det, därför att det är ju South Coast, säger de. Ja. Så det är ju, då är det ju Laphroaig, Lagavulin eller Ardbeg. Och sen så säger de att malten är rökt till mer än 40 ppm. Laphroaig ligger runt 40 ppm, inte konsekvent över. Lagavulin ligger sedan jättelång tid tillbaka på 35 ppm och Ardbeg ligger på över 40 ppm. Det är liksom, då är det ju en Ardbeg. Sen tycker ju jag att, jag visste ju inte det, alltså jag hade inte tänkt på det när jag provade den. Jag tycker ju att den är väldigt Lagavulin-artad liksom i hur jag tycker att den smakar och så. Ja, men det står ju namnet på finlaggan. Liksom. Ja, det är ju finlaggan, precis. Ja. men just det där med, och sen, jag tror att det var också informationen, stod hur långa jästider det är, så det går att räkna ut precis vilket destilleri det är. Okay. Men jag har inte orkat bry mig riktigt. Det är så att den är ju skitgod, spelar roll. Ja, men då så. Men ja. Nice. Men jag har inte fattat, alltså, det finns inte eller har inte funnits något destilleri som heter Finnlagan. Nej, och Finnlagan är ett sånt här, det har funnits massor med buteljeringar av Islay Single Malt Whisky tidigare under varumärkesnamnet Finnlagan, som är det här, om det nu heter typ Vintage Malt Whisky Company. Det är ju en oberoende buteljering, så det är ju en firma, whiskyfirma som har den där. Och då har de haft några på fatstyrka och de allra flesta har varit på 40% tror jag. Och nu har de gjort den här på 50% som är för den svenska marknaden. Och sen så är den då i det fasta sortimentet, så att det finns ju liksom, säljer den slut så kommer de ju bara komma med nya batcher. Så det är ju inte så här, det är därför det är lite roligt när, och folk driver ju mer också när de gör så här trådar. Jag fick också tag på en. Och grattis, du och 20 000 svenskar till fick tag på en. Jag fattade inte först att det var liksom att folk drev med det fenomenet. Jag trodde verkligen att det var folk som var glada att de hade fått tag på en. Och jag bara så här, jag kom in, liksom, det hade gått en hel arbetsdag på släppdagen, tänkte jag säga, men jag åker förbi Gullmarsplan och kollar liksom. Det stod ju liksom, det var ju full den slotten där det skulle vara. Det var så här två gånger, hur djup en hylla är, sex flaskor. Det stod ju liksom fullt där. Jag tror att jag var den första typ som köpte den eller någonting. Och då är det liksom så här vi 5-6 på kvällen. Okej. Jag håller med. Jag var lite som du, Mattias. Jag hade inte, jag missat det där lite grann. Och så bara, men vad fasen, vänta nu. Inga problem skulle finnas. Men det som är trevligt med den, oavsett om man tycker, det var väl en helt okej rökare, lite eller om man som jag tycker jättemycket om den. Det som är lite skönt tycker jag, det är att i den svenska singelmaltvärlden släppa någonting som är nytt i det fasta sortimentet. Och billigt. För vi är så otroligt vana vid maltentusiaster. Liksom, att det är så här. Ja, den här whiskyn kommer. Och nu släpptes den och nu tog den slut. Ja, liksom, och nu kostar den 1500 ingenting finns liksom. Annat än såna här officiella buteljeringar då. Som finns här. Typ Bonahaven 12 och så finns ju. Det är intressant att se om ni hör min dotter spela piano där. På inspelningen. Ja, det hördes faktiskt. Ja, de håller på att städa. Så kan det vara. Damma väl pianot. Men så det är ju i sig väldigt roligt tycker jag. Yes. Hörrni, vi har fått en
lyssnarfråga. Hej! Bra där, Jeroen. Tack, tack. Jamla men Mattias, du kanske kan do us the honors och läsa den för våra läsare. Ja. Nej! den här frågan, den fick vi för väldigt, väldigt, väldigt länge sedan faktiskt. Den har liksom hängt med i vårt det här dokumentet som vi har tänkbara saker att prata om. Men skitsamma, den är bra ändå. Det är en Marcus Nilsson som skriver förbannat bra podd, må jag säga. Ja, det här är, han är ju just fullt koll och bra smak och klok kille den här Marcus. Ja. Eller hur, verkligen. Snygg är han säkert också. Det tror jag. Men, och nu till en fråga. Kan två olika personer känna olika smaker på en whisky då våra smaksinnen inte är likadana? Jag har ett kort svar och det är nej. Veckans ord är... Nej då. Nej, herregud. Det är spontant så är det så här, det är väl klart att man kan, eller? Ja, precis. Ja, det kan. Alltså det där med smaksinnet, det är en av de grejerna som där jag kan önska att jag inte hade den här humanistiska bildningen som jag har. Alltså min fallenhet i skolan var ju alltid för språk och humaniora och sådana ämnen. Mm-hmm. Men just så här det lilla jag har läst om smaksinnet. Mm-hmm. Och då är vi ju på naturvetenskaplig forskning liksom. Ja, där önskar jag, alltså, jäklar, det var ju naturvetare man skulle ha blivit. Ja, för dels så finns det ju så här att folk har olika minnen och man associerar smaker och dofter jättemycket till minnen. Mm. Så att man har olika banker liksom. Alltså någon som har växt upp på västkusten har massor med andra dofter i sig än någon som har växt upp på östkusten, om vi bara är i Sverige. Just det. Men sen så finns det jättemycket skillnader i hur vi uppfattar doft och smak som är genetiskt. Och det här tycker jag är skitkul. Hur funkar det då? Ja, men det funkar så här. Alltså, jag kan ju inte det här aktivt. Jag skulle ha vetat innan att vi skulle prata om just Marcus Nilssons fråga. Men vi får återkomma, Leo. Nej, men, det är ju så här att vissa smaker känner vi behöver jättelite koncentrationer av det för att känna det. Som rök. Ja, Newmake. Ja, förlåt. Men rök till exempel. Ja. Mm. Och det är då ofta, eller om toner av mögel till exempel. Ja. Och väldigt, väldigt beska toner och så här. Och det är helt enkelt för att vi är genetiskt predisponerade att känna om någonting är giftigt. Så det har evolutionen gjort att så här, det är väldigt bra om man kan känna jättesmå koncentrationer av de här grejerna, för de kan man dö av. Ja. Just det. Så där har man så här att vi är väldigt, så här, det kan finnas jättemycket av någonting rent kemiskt i en whisky som är så här, men det finns lite grann. Och sen är det så här, men det är jättemycket brandrök! Och så är det så här, ja, det är rent kemiskt när vi tittar på den här whiskyn är det superliten, liksom. Del av allt. Just det. Men då är vi också genetiskt olika. Mm. Det gör att en del kan inte, om man känner så här, alla sitter och säger hasselnötter, och så är man så här, Jag vet inte. Nej, det kommer inte jag någonsin kunna säga eftersom jag är allergisk mot nötter och inte vet hur de smakar. Exakt. Precis. Men det finns vissa så här ämnen som man kan vara. Att man kan vara så här, nej men jag är jättedålig på cola. Så jag behöver så här mycket koncentrationer av kolasås i en whisky för att jag ska känna det. Men någon annan är genetiskt sån att de kan känna det i helt andra koncentrationer. Och sen finns genetisk det hela så här kolasåsfetischist. Genetisk kolasåsfetischist. Ja. Jo fan, det är jag på visitkortet. Men och sen finns det ju också att säga att kvinnor har bättre doft och smaksinne än män statistiskt sett. Så finns det ju de här som också är i stor utsträckning genetiskt, de här som är supertasters, alltså såna som typ jobbar i parfymbranschen. Ja, just det. De liksom, alltså jag är ju jättemycket bättre på att känna dofter och smaker nu än för 10 år sedan. För att jag tränar det supermycket. Mm. Men jag skulle aldrig liksom kunna ha jobbat i parfymbranschen. Alltså en del bara har det. Just det. Och det är väl också de som blir såna här, alltså om de inte bara har arbetat sig fram genom, som det var förr i whiskybranschen, men de som blir så här masterblenders, de har liksom, de är på en annan nivå än vi vanliga dödliga. Just det.
Så att det är absolut så. Våra smaksinnen är jätteolika. Och så lägg till det alla våra minnen och allt vad vi har smakat. Och man tänker surströmming. Hur många har smakat det? Och just så det, har man just det. Olika banker liksom av dofter och smaker i sig. Men det där är ju också spännande, för smaksinnet är ju så intimt länkat med doftsinnet på något sätt. Och då kommer jag att tänka på, jag har en kompis, hon har inget doftsinne. Nej, fan vad jobbigt. Tusan, nej, eller hon har aldrig haft det, så att hon är ju så här, nej men tyvärr, det går inte, jag luktar inte av det här för någonting. Men då man blir så nyfiken, så här, hur smakar de här grejerna för dig? För att det är ju liksom så, det här var jättegott, det smakar verkligen bra. Liksom. Så, men hur då? Liksom? Superspännande, faktiskt. Nej, och har man det som heter anosmi, alltså verkligen 100% då, man har ingen liksom, man känner inga dofter, då har man ju bara sött, salt, surt, bäskt, umami. That's it. Okej, just det. Nu gjorde jag ett live-test här, medan ni pratade. Jag tog en klunk av den här whiskyn och höll för näsan. All right. Smakar nästan ingenting. Nej, just det. Förrän när jag släppte näsborrarna igen, eller släppte greppet om näsborrarna, då bara pop! Jätteroligt. Det är väldigt ballt. Det är verkligen så. Det är ett jätteroligt test att göra, är ju kanel och socker och hålla för näsan sådär. Alltså man tar gjorde vi på din svensexa, Jeroen. Han som kom dit och höll vinprovning då. Han började med en sån här prov när vi fick hålla för näsan, och så hade vi kanel och socker. Och så hade man det i munnen, och det enda man kände var så här, det här är sött. Just det. Och så släppte man näsan och så bara kanel. Det var liksom så weird. Det är väldigt häftigt. Men Marcus Nilsson, stort tack för din fråga, och sorry att det tog sån tid att vi tog upp den, men jag hoppas att du fick liksom lite svar på den i alla fall. Annars vet du vad du ska göra. Det är bara att höra av sig igen, för tusan. Ge inte upp hoppet. Om 40 avsnitt så tar vi upp din fråga igen. Men vi kommer ta upp det. Ja, absolut. Det har inte blivit dags för veckans destilleri, men vi måste ju ändå nämna Kninvi här faktiskt, som vi andades om i förra avsnittet lite grann. Och du bara snabbtouchade på det, David. Och vad fasen var det du sa? Någonting som inte är destilleri som Kninvi. Wait, what? Ja, vi pratade om destillerier, vad är ett destilleri? Och då sa du någonting som att, och nu måste vi prata om Kninvi som en gång var i ett destilleri och sen inte var det, och sen var det igen, och varför och hur. Och alltså, vän av ordning säger ju att vi har ju pratat om det som veckans destilleri, så det här är inte veckans destilleri. Nej, just det. Nej, okej. Okay. Alltså, Kninvi, det här med just det, vad är ett destilleri? Och då var det väl det här med att man måste, i Skottland måste man göra sin egen mäsk. Och sen var det det här med att ett destilleri är platsen där man typ kokar spriten. Och då var det så här att när William Grant & Sons, som då hade Belvenny och Glenfiddich, de satte in, om jag tror att det så här från början, kanske typ 2 pannpar eller något sånt där, alltså 4 pannor, i det som relativt sett om deras stora destillerier ser ut som typ ett skjul. Och så började de destillera sprit där inne. Men mäsken kom från mäsktunnor som stod inne hos, om det nu är Belvinny eller Glenfiddich, men Belvinny tror jag. Och då, och de gjorde inte det där med pompa och ståt på något sätt, att de bara, nu har vi byggt ett nytt destilleri, utan det var bara en sån här, vi behöver expandera, vi sätter lite pannor här och vi tar mäsken därifrån. Och det där betraktade ju i princip ingen som att det var ett destilleri i sin egen rätt, utan det var ju just för att mäsken inte kom därifrån. Mäsken kom inte det taket därifrån. Liksom. Ja, precis. Det var bara något skjul där de kokade sprit, typ. Fast det var ju miljontals liter, liksom. Och det hette ju då, hade ju namnet Kninvi, men betraktades inte riktigt som ett destilleri. Och sen klargjordes det att, går man in i Tunroom där på Belvinny. Tunroom är alltså rummet där mäskkaren står. Jäskaren står. Och så finns det liksom, här har vi det här rummet, och här står det så här, Belvinny Tunroom. Och så står det en jävla massa jäskar, alltså washbacks på engelska då. Och sen i rummet bredvid så står det Kninvi Tunroom. Och så är det, här har vi mäsken till Kninvi. Det är man håller det där separat liksom. All right. Då har ju Kninvi sin egen mäsk. Det är bara det att den, så här,
200 meter från där pannorna är inne på Elvinio-området. Okay. Okay. Så var så här, ja okej, men är det ett eget destilleri då? Så här, och då är det hur man drar destillerigränserna på licensen på den skotska på pappret där det står det här är vårt destilleri, det ligger här och här. Och så får man rita upp området. Och då hade de ju ritat in Tunroom där, som en liten går in här. Så fort du går in mellan de där två dörrarna och går in i Kininvis Tunroom, då är du på Kininvi Distillery. Liksom. Ja, men då är det ett eget destilleri. Ja. Så att det visar ganska så här hur godtyckligt det är egentligen. Med så här, vad är det här ett destilleri? Så här, det är bara extra pannor. Ja, okej. Okay. Det är ett lustigt exempel bara. right. Okej, okay. Ja. Det var någonting annat vi skulle ta upp, Mattias, eller hur? Vi pratade om... Ja, eller? Alltså, det var också i förra avsnittet så nämnde du bara som i en passus, en bisats, någonting om fejkade flaskor. Mm. Och då tänkte jag så, vadå, är det ett fenomen? Alltså, finns det folk som håller på och fejkar flaskor och ger ut och säger att det är whisky, fast det inte är det? Alltså, kanske inte så mycket fejkar flaskor och ger ut. Nej, men liksom försöka kränga. Ja, definitivt, absolut. Det finns det mycket av. Alltså, det finns ju... Jag vet inte om jag såg den på SVT Play. Eller... Alltså. Mm. Ja, men, det finns ju en dokumentär från Vinvärlden som heter Sour Grapes. Mm-hmm. Som är på SVT Play eller kanske Netflix eller något. Kolla den. Ja. Den är jätteintressant om man ska förstå hur de här grejerna fungerar. För då var det någon snubbe som var väldigt duktig på att fake blanda till viner så att de nästan smakade som Chateau Flatut Cardenin från 1961. Mm-hmm. Och bara det var ju inte det. Så här, riktiga kännare kunde känna att nej. Men han var väldigt duktig på att liksom blanda till det. Och så hängde han med alla såna här vinsamlare och så fick han upp priserna jättemycket. Och sen så här, otroligt skicklig, karismatisk människa som visade sig vara liksom... Han bara gjorde fejkflaskor. Det var hela business-idén. Okej. Okay. Ja. Och det finns ju absolut i liksom alla marknader där man kan tjäna pengar. Och, och whiskymarknaden är ju så stenhet. Så finns det ju då folk som är duktiga på att fejka flaskor. Fejka etiketter och fejka. Och tittar man på... En helt fruktansvärd grej som jag tycker att de borde sätta stopp för, det är ju sån här på eBay så säljer ju folk tomflaskor. Så att du dricker upp sin, vad kan man tänka sig att jag har som värsting? Jag har en Springbank 32-year-old. Ja, okej. Det är en sån här, den gjordes inte i... Alltså, jag har inte så mycket såna där flaskor som är så här galna, men den är ganska dyr numera. Och då kan man då så här bara partaja upp den. Och sen så har man ju då det är ju rätt etikett och rätt flaska, rätt flaskform, rätt allt liksom. Så lägger man upp den på eBay då, som ett samlingsobjekt inom citationstecken. Mm-hmm. Och så säljs den då för tusentals kronor, då fattar man ju på en gång att det är ju någon som tänker fylla den där med Johnny Walker annan sprit. Statesman. Och sen, och sen säljer den liksom som en Springbank 32. Så, och det är ganska, alltså det finns vissa buteljeringar. Dels så finns det jättekända såna här fakes som är, men den där flaskan har aldrig, någon sån har aldrig buteljerats eller någon sån, sådär. Men sen så finns det också väldigt mycket fake-versioner av whisky som är utgiven på riktigt, så att säga. När folk gör, precis som i konstvärlden. Så det är de som är... samlar på whisky från förr lite mer, så att säga. De är ju ofta riktigt duktiga på att så här spot the fake. Okej. Aha. Men vadå, alltså, gör de nya... De häller ju någon full whisky då, och sen, men alltså hela den här folieringen där uppe vid korken, så att gör de... Ja, det finns ju maskiner för sånt, liksom. Det finns folk som sparar på... Det fanns en... historiskt sett så hade man ju också såna här olika tax stamps, tax strip, vad heter det? Alltså så här skattemärken, särskilt för export. Och då ändrades ju de där skattemärkena över tid. Ja. Så de som är duktiga på det här med datering av flaskor då, som vi pratade om sist. Ja, de vet ju så här att från dem och de åren, då var det två blåa stjärnor, men sen blev det tre röda, men sen blev det så där. Aha. Och såna där tax strips, liksom, de kan man ju, dels så kan man fejka dem, men sen så finns det också de som är samlade på såna, precis som man samlar på frimärken. Kan man sälja då till någon som sen kommer använda ett genuint
skattemärke från 1974 för en whisky buteljerad 1974 i glas från 1974 med, och sen så ser de som är duktiga så här, det är fel, den här guldkanten är inte av den lyster som det var på originaletiketterna, det där är liksom färgprinter gjort. Okej. Tröttsamt. Idiot. Ja, det är vidrigt. Det är vidrigt. Har du råkat ut för någon sån? Nej, jag har inte pengar nog för att råka ut för sånt. Så jag har inte... Känner du till något så här, liksom att men det var någon som köpte någon för 1800 000 kronor? Och bara, alltså, det finns ju kända, internationellt kända sådana där flaskor, men det finns ju också, jag känner många människor som har varit på provningar när man skulle så här, och nu tar vi den här, och sen så har alla konstaterat att så här, det här är fake. Det här är okay. Inte. Och det kan ju vara whisky, man kan ha tagit liksom blended från den tiden. Alltså det är ju inte som att man tar så här liksom absolut vodka och häller färgmedel i. För det går ju, det är aldrig, man måste göra någon ansträngning med den där spriten. Nej, det är bara sånt som du gör när du gör hemliga samples till Jeroen. Ja, precis. Vad gott det var. Det var gott. Nej, men så det är ju ofta liksom ändå whisky, och det är kanske så här lite för modern whisky eller inte liksom riktigt rätt alkoholhalt, eller man känner nej, men så här kommer inte en Springbank från buteljerad på 70-talet skulle aldrig smaka så här, utan den... Just det. Så, men en lämpligt straff för de här människorna, var det rådbråkning, stegling eller bara liksom smisk? Ja, vi får återkomma om det kanske. Kölhållning. Defenestrering. Ja. Defenestrering är en klassiker, ja. Mm. Absolut. Ut någon genom ett fönster. Yep. Frågor på det? Inga. Tänkte på det. Veckans ord är inte ett ord. Det är två. Mattias, vad är det vi ska prata om idag? Vi ska prata om någonting som är splittat fat. Vad är det? Ah, okay. Ett fat. Alltså, för mig låter det som att jag har ett fat. Jag slår sönder det i två delar. Nu splittar vi fatet. Ja. Här får du en del, Jeroen, här får jag igen. Alltså, splittade fat är helt enkelt... det finns en Sherry Butt Bodenhaven fylld år 2000. Så den är idag 21 år gammal. Och sen så ägs den av den oberoende buteljeraren Brahulibu. Ah, de. Men sen hör liksom Brahulibus polare hör av sig och säger, jag vill gärna buteljera någon Bonahaven. Har du något kul fat? Ja, jo, jag har en Sherry Butt, men den tänkte vi ge ut. Men vi kan dela på den. Så du får, alltså, hälften av whisken går till dig. Under med ditt namn av oberoende buteljerare och under dina etiketter och din så här, och så buteljerar jag hälften hos mig. Så det är samma whisky men i två olika utgåvor liksom. Ja, just det. Okej. Ibland så kan man förstå det om det är typ så här, vad ska man säga, alltså någon så här whiskyklubb som har 100 medlemmar. De kanske inte har råd att köpa liksom ett helt fat. De kanske bara har 50 medlemmar. De kanske bara behöver 40 flaskor. Eller, du vet. Mm-hmm. Och det är kanske förståeligt. Men det är ju när det är lite större, vad ska man säga, entiteter. Alltså om jag ser att det står så här, en Port Charlotte för liksom, och så är det någon liten svensk whiskyklubb, då tänker jag så här, ja, det där lär inte vara hela fatet, för det är ju bara en jätteliten whiskyklubb. Mm-hmm, okay. Men om det är liksom Brahulihu och den andra firman Crusty Mä, då tänker jag ju att det här är ju ett fat som ni har gett ut, som ni har valt och som är så här många flaskor. Då var det nog ett så här stort fat. Mm-hmm, och sen kolla, det finns en till 21-årig Bonahaven också från en Sherry Butt. Liksom. Den köper jag också. Så bara, okej, det är samma whisky. Alltså det tycker jag är ett problem. Ja. Det är ju aldrig någon som liksom ropar, det står ju aldrig så här, this is a split cask. Nej, eller hur? Det märker man genom Whiskey Base, att bara, samma fatnummer, eller exakt samma alkoholstyrka. Har det inte varit sådär att man har kunnat se det, att men vänta nu, det här, ni har ju skrivit ut fatnumret på etiketten här, men det är ju samma fatnummer som Crusty med här borta har gett ut. Ja, alltså det är ju mycket genom Whiskey Base man hittar de här. Och sen så döljs det genom att
folk har då Brahuli Moo kallar alla sina fat, då har de inte originalfatnumret utan de kallar dem för Brahuli Moo 22 som fatnummer. Mm. Men då kan man lura på att det är så här, men vänta, fyllt samma datum och buteljerat samma datum och exakt samma alkoholhalt som den här andra, det där måste ju vara samma. Mm. Så att, nej, det är lite problematiskt tycker jag det där med splittade fat. Tricky. Scoundrels eller något. Mm. Nej, det är defenestrering igen här alltså. Ja. Ständigt denna defenestrering. Ja, men det är ju bästa straffet. Jaha, jo. Jag måste säga att det är ganska ärligt ändå. Mm. Out the window you go. Bye bye. Frågan är om man öppnar fönstret först. Nej. Nej. Det känns som att det är någonting med genom fönstret i. Ja, eller hur? Defenestrering. Ja, glasplitter och skit. Ja. Ja, det är som någon slags effekt. Det bestämmer att man inte öppnar fönstret först. Ja. Vid den defenestrering. Ja. Av de som splittrar fat. Ja, precis. Nu är vi framme vid kvällens destilleri och här minsann låter det som riktig karatewhisky. Vad säger du, Mattias? Ja, det här är ett destilleri som om sura gubben skulle uttala det så kan han säga så här. Ja, för du. Okej. Ja. Och men jag tror att japanerna skulle säga Yasoto. Aha! Yasoto! Okay. Jag trodde sura gubben bara sa vad som helst. De så här, det heter Bonavi. Yasoto. Okej, Yasoto. Yasoto tror jag det heter. Alltså, jag måste klicka lite i mitt bokmanus här. För att det är ett nytt... Ja. Så här mycket kan jag säga ur huvudet. Yasoto, nytt japanskt maltdestilleri. Ah, jag kan tänka mig att det är från, det är bara 2-3 år gammalt eller något sånt där. Men jag, mer kan jag faktiskt inte i huvudet. Så jag klickar mig vilt runt här och typ läser det som står i bokmanus för att kunna fylla 3 ganska minuter. Nytt, ganska nytt destilleri, typ 2-3 år gammalt. Så. Ja, det är så stor. Nej, men kolla vilken känsla jag har här. Så här, nu läser vi ur denna fantastiska bok. Japansk, det blir det högläsning. Ja, precis. Japanska. Japansk destilleri, märk väl. Men då vill vi ha P1-rösten. Ja, just det. Japansk destilleri grundat 2019 av Kiyoshi Shuso, som sedan några få år driver mikrodestilleriet Nokada. Alltså här går ju inte att läsa, jag blir tokig på mig själv. Yasato är bra mycket större än Nokada, tydligen 2 rejäla traditionella kopparpannor, 8 jäskar. Mm-hmm. 4 av rostfritt stål och 4 av trä. Jo. Ska det vara whiskynörderi på hög nivå, då ska det. Ja, nice. Ja. Yasato gör liksom Nokada tydligen, jaha, både malt och grain whisky. Och mm-hmm. man använder sig av en rad olika jäststrängar. De första dropparna rann ur spritpannan i mars år 2020. Så då är jag tycker ändå okay. ganska bra att jag kerade att det var ett japanskt och jättenytt. Men det hade varit lite väl crazy i huvudet om jag bara, ja, det är Kyoto Shusos destilleri. De var ju igång med Nokada innan där. Ja, nej, det var ju skönt att du faktiskt inte gjorde det. Ja. Men du höll ju på att glömma det viktigaste här. Ja, rökigt eller orökigt. Eftersom tackar. Det inte står i mitt bokmanus så får jag säga... Förmodligen båda delarna. De japanska destillerierna är så mångsidiga. De kör så många olika. Men ska man gissa på något ska man alltid gissa att de kör orökigt. Ja, men så är det väl, eller hur? Ja, då har ju de inte släppt whisky än helt enkelt. Så då har ju inte du smakat någonting. Har du smakat deras new make? Nej, jag har inte de kopplingarna till Japan. Jag har aldrig varit i Japan, så får vi brassa dit någon gång. Nej, det måste men nu undrar jag, eftersom jag inte kunde fylla 3 minuter, var tvungen att tjuvläsa ur manus och inte hade full koll. Är det defenestrering av mig nu som blir? Ja. Ja. Men vänta nu, jag tycker vi ska ha fler avsnitt här så att du får hejda dig där ett tag. Han kan få kliva ut genom ett fönster på nedre botten som okay. vi öppnar först. Bra, tack. Okej, okay. Ni är så fina grabbar. Äsch. Ja, får du. Sura gubben. Yasato heter det. Ja, får du. Yasato. Nej hörni, nu är det dags att stänga butiken för den här kvällen. Och på entrywhiskey.se/76 så hittar vi fler grejer om vad vi har pratat om. Och även en kartbild på var jag satt och ligger, hoppas jag. Mm. Så jag har Google Maps, hur duktiga de är. Men det lär de ju vara, eller hur? Mm.
Hör gärna av er, precis som Marcus Nilsson. Ni kommer så få svar på era frågor. Det kan ta ett tag ibland, tydligen. Men ofta så går det med vindens hastighet, minst. Så det är så. Och jag vill bara tillägga att om två avsnitt, då ses vi igen. För att nästa avsnitt, då tänker jag inte säga så mycket. För då är det ju ojämnt antal och då är det andra hej och sådär. Så då, nej. Ja, men om det, vi ses om två avsnitt, det är ju skitkul igen. Då är det inga ystra kockerspanjare på dig inte. Nej. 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 Jo, du glömde. Facebook.com/andreawhiskey. Tack Mattias, mycket där bra. Där finns bra. Vi. Mycket bra, det finns. Men ni, skål på japanska. Jag satt då. Eller kan du? Är det väl, va? Ja, jag vet, jag bara larvar mig. Där får du. Skål för fan. Skål. Ja, skål. Hej.